kulturellt stor skillnad i olika länder, vilka, vad som är tillåtet. Till exempel sex före äktenskap, det är ju i många länder väldigt tabu. Och där, och det är nog så än idag, att det är en stor skillnad mellan kanske västländer och många andra länder. Men det här finns det stora skillnader också. Så att det är ju, och så har det alltid i det fördolda ändå hänt en hel del. Men att man officiellt har en hållning att man ska vara, hålla sig till efter äktenskapet. Men det är nog skillnad. Jag har ju, jag har rest runt i Indien och varit på många bröllop, och man gifter sig ganska tidigt i för sig då. Och så att där förekommer kanske inte så mycket andra relationer, men det kan ändå vara en kärlek som uppstår ändå. Och kontakten mellan kvinna och man, jag har ju alltid varit en spänning emellan, och det förändras ju inte om samhället sätter upp visst regelverk och så. Spänningen finns kvar där. Jo, jag kommer ihåg när jag kom till Sverige. Det var 1998. Och sen så, ja, på den tiden kom jag med mina tre barn från ett land som hade massa fördomar och så. Jag tyckte det, ja, från början tyckte jag att det skulle bli jättesvårt att kunna hitta en person. Så en kvinna med tre barn är nästan omöjligt. Så tiden gick. Och jag aldrig funderade eller tänkte, ja, det ska jag skaffa en man eller jag ska bilda en familj. Men sen tiden gick, och det var en dag som man, utan att tänka, utan att förvänta den, träffade jag Lasse. Och sen så i början var, hur kan man säga, ja, jag tänker att i början var ganska roligt. Därför att jag pratade inte så mycket svenska, och jag visste inte så mycket om svenska kultur, och han visste inte mycket om min kultur och hur en kvinna skulle bli, eller hur skulle han göra med en kvinna från en annat land och så. Men sen hade vi, jag kan inte säga att vi träffades på en gång, utan att innan vi var ett par, dansade tillsammans på olika ställen. Vi har bekanta som bjuder oss och festa lite, och sen plus arbetet, så vi arbetade på samma plats. Efter den tänkte jag att, i början tänkte jag att det skulle inte gå därför att nej, det är omöjligt, det finns massa saker mellan oss. Men sen plötsligt blev Lasse och jag ett par. Ja, innan vi blev ett par hade vi stött på varandra jättemånga gånger hos gemensamma kompisar, på arbetet och offentliga tillställningar. När jag fastnade för Aurelia och kände lite mer än bara vara kompis, så kom jag ihåg att jag tittade på henne i kiosken men vågade ingenting säga. Då ringde jag till den gemensamma vännen vi hade och frågade, hur ska man göra, kan jag köpa blommor och så vidare. Måste jag fråga hennes bror och sådär. Och han sa, gör precis bara som du brukar göra, hon ska tåla det. Och det gjorde jag, och sen är det på den vägen. Innan vi träffades så hade jag tanken att det kommer aldrig att kunna gå med en invandrare. Det är svårt nog att komma överens med en av samma kultur. Och det blir ytterligare svårare med en från en annan kultur. Vilket jag tycker har kommit på skam. Det är en av de sakerna som jag tycker har slagit mig, det är hur lika allting är egentligen. Det småländskaste jag visste innan vi träffades, det var kroppkakor. Jag trodde det var bara här man åt det.
Men det visade sig när vi var hemma och hälsade på svärföräldrarna att de också åt kroppkakor där borta, med den skillnaden att det var majsmjöl istället för vetemjöl och kyckling istället för fläskkött. En skillnad har varit hur det går till när man blir bjuden eller bjuder någon. Tiden är inte lika viktig. Jag kommer ihåg första gången jag var hos Aurelia när hon bjöd hem kompisar. Hon hade bjudit dem 6:00 och 5:05 stod vi nere på Willys och höll på att köpa mat. Jag tänkte, det ska vi ta. Vi måste ta någonting ifrån färdigrätter och sen åka i raketfart hem och slänga i mikron för att kunna äta 6:00. Samma sak när man väl har börjat äta hemma. Det gör, är någon hungrig kan den äta först och sen om det är någon som kommer som eftersläntare, det gör heller ingenting, utan det är bara att äta när man vill äta. Samma sak är det med trugandet vid matbordet, att jag är mer van vid att man säger nej och sen ska det trugas lite och sen säger man ja och tar lite grann. Men så är det inte de gångerna jag har varit hembjuden, utan säger man nej så åker tallriken väck och inget trugande. Och då tänkte jag, jag kommer aldrig att bli gift. Jag kommer aldrig att få barn i det här landet. Det var för mycket blyghet och så vidare. Och började jobba, studera och lära mig språket och så vidare. Och när jag jobbade som elevassistent så tyckte jag att jag behövde mer svenska och gick på kursverksamhet. Där träffade jag en kille som var lärare i svenska språket, lärde sig grammatik. Peter Berg som hette han. Det känns som en ganska stor skillnad mellan Sverige och utomlands. Det här möten mellan killar och tjejer. Jag har upplevt ofta lite mer flörtigare kanske i många länder. Att här hemma ska vara lite stelare. Men det kanske är för det vardagen som tar större plats. Och man väntar mer till det helg i Sverige. Det, när det är fredag, lördag kväll man går ut. Tjejerna sminkar sig, alla har druckit lite grann. Och då ska man flörta med varandra. Och den flörten finns inte kvar i vardagen när man på jobbet eller studierna. Och kommer man kanske på en gata, låt säga Sydeuropa, Latinamerika, det finns lite mer flört mellan killar och tjejer. Jag tycker att det är roligt att berätta, till exempel när jag står på mitt jobb och sen så kom Lasse och stod framför mig och tittade på mig utan att säga ett ord. Och jag blev jättenervös och jag kunde inte titta på honom, på hans ögon och så. Det var, och han tyckte det var roligt att båda titta på mig utan att säga någonting, till exempel. Och sen den dag som han kom till mig med en bukett med blommor. Så jag har, wow, han är gentleman, så tänker jag att nu i tiden är inte vanlig, tycker jag. Jag vet inte mycket, men för mig var något nytt. Och sen när vi dansade salsa, tango och sådana roliga saker som jag tycker att det hjälper att grunda ett bra förhållande. Ett år var vi ungefär förlovade, kan man säga. Och efter det sa jag, ja, nu har jag inte tid att förlova länge. Menar du allvar, ska vi gifta oss, så är det okej. Annars går jag vidare. Och då kom fram en ring och vi förlovades i Paris, av alla ställen. Där jag hade mina vänner från Chile. Jag kände inga chilenare i Sverige som var mina vänner, utan jag hade dem i Chile som kände mig sedan jag var barn. Förlovade jag där och sen provade jag ett år till. Och sen efter det så gifte vi oss. Och till saken här till att Peter och jag är väldigt annorlunda. Jag är spontan och ja, ganska galet. Och Peter är lugnet själv. Han är den som tänker, den som organiserar, den som strukturerar och så vidare. Och jag är motsatsen. Och varken familjen eller vänner trodde vi skulle vara gifta så länge. Men det var
precis det var vi behövde, både han och jag. Nu är vi ihop, ja, 20 år ungefär. Och gifta och lyckliga. Och jag skulle säga att varje år är jag ännu mer kär. Och vi har två barn. Underbara barn. Som vi försöker uppfostra med det bästa vi kan. Jag har, jag säger fördelarna, jag är född i Chile. Vad jag har upplevt, det jag har upplevt i Chile. Och fördelen att vara gift med en person härifrån. Och vi blandar. Vi blandar både i matlagningen och kultur och i, ja, traditioner och så vidare. Och ger våra barn det bästa vad vi anser från våra länder. När jag var ung och reste runt mycket, jag har väl varit på resande fot nästan 8 år där jag arbetat eller rest och varit utomlands. Och jag blev förälskad väldigt ofta. Det kanske hänger ihop lite grann med att man lever i nutiden så pass mycket. Att man lever i nuet och man träffar någon. Man vet inte vad som händer. Man kanske bara ses nu och så skiljs man åt nästa dag. Och i det tillståndet så är det ganska lätt att se lite lättare på relationer med varandra. Och man kanske hamnar lättare till säng, så man behöver inte tänka på konsekvenserna dagen efter eller så. Utan det här att leva i nuet och resa och tillfälliga jobb, kanske restaurangjobb där, en biltvätt i Australien ett par dagar, en farm i Nya Zeeland där man jobbar någon vecka, kibbutz i Israel, och alla dessa möten man får under de här tillfälliga jobben eller resorna gör att man lever i nuet och blir förälskad. Det kanske inte alltid går så bra med förälskelse och relationer, och man vaknar upp kanske dagen efter man haft sex och känner att nej, det här var inte vad man hade väntat sig, men man går vidare i livet, så det är lätt, man tar lättare på de här mötena med människor. Och vad jag upplevde lite grann i Israel, att israelerna som lever i en situation av ständigt krig och oro, man vet inte vad som händer i morgondagen, kan man också leva lite mer nuet, för man vet inte vad händer i framtiden. Det är lika bra att leva nu, och därför var det många som gav sig mera hän och levde intensivt. Och då tror jag det kan vara så i många kulturer, när man är i en stressad situation och det spelar inte så stor roll hur andra ser på oss eller på dem och deras situation, om de träffar någon annan. Så det kan också variera då från land till land och till tidsperiod till tidsperiod. Skulle jag kunna säga att jag är jätteglad att ha hamnat i Sverige och har träffat min man Peter och bildat familj med honom. Har två barn. Allting har gått som bättre än vad jag hade förväntat mig. Jag har integrerat mig i det svenska samhället genom att jag gifte mig med en svensk man. Att jag gick med i politiken. Jag tyckte inte att andra ska göra det som jag ska göra i samhället. Jag blandade mig i kyrkan, jag blandade mig i politiska partier, jag blandade mig i det som hände med mina barn i skolan. Och jag lämnar inte andra att göra saker som jag ska göra. Det är jag som ska göra det som är bra för mina barn och för min familj. Jag ångrar aldrig i livet att jag gifte mig med Peter eller att jag flyttade till Sverige. Det enda som är tråkigt är att jag flyttade efter att blivit fångad och torterad, men det är passé. Och min livet nu är fantastisk med en man som, det finns inte en man som kan ersätta honom. Och mina barn kommer att bli vuxna som är nyttiga för samhället och som kan göra underverk.
innan programmet pratade vi om kultur. När programmet började så jag skillnade mellan två personer. Om det handlade om kultur och det handlade om personlighet. Om olika. Jag tycker egentligen att om till exempel den enda sak som jag kommer ihåg. Det var jättejobbigt mellan Lasse och jag. Var det var min första gång så jag var på en 100% svensk fest. Det var bara jag som var invandrare. Och det fanns 100 människor. Så jag gick, jag var rädd, jag var osäker därför att jag kände inte koder hur man ska göra eller hur fungerar och så. Sen plötsligt fick jag ett kort med ett nummer. Så jag skulle träffa en annan människa med samma nummer. Och den annan person var invandrare med och kunde inte prata bra svensk. Och så kunde jag inte heller. Så jag skulle, och sen, jag var jättenervös därför att det var min första gånger och man alltid vill bli sympatisk och vill visa sig så bra. Så han berättade att det hade gått en halvtimme och jag alltid tittade, vad är Lasse, jag hittade inte honom. Men jag pratade med honom i alla fall och sen efter 30 minuter kom hans fru och tog honom och gick in. Så vi gjorde ungefär en kö för att komma in på lokal. Och sen så, det tänker 100 personer, jag hittade inte Lasse och sen plötsligt hittade jag honom. Och han höll händerna med en annan tjej och kom in som ingenting hade hänt. Och jag kände mig som ett små barn som hade blivit lämnad och så. Sen jag sprang och gick dit och så, Lasse. Och han frågade mig, vad hände? Nej, vad ska jag göra? Jag vet inte, du måste sitta med den person som du hade pratat innan. Nej, så jag måste sitta här med dig, det var katastrofalt. Och samtidigt, han förstår inte varför jag reagerar så. Min beteende var som en flicka, inte som en kvinna som kunde fixa situationen och så. Det var jobbigt. Och sen den dag tänkte jag, nej, det ska inte fungera. Det ska inte fungera för att vi fungerar på någon annan sätt. Det ska inte bli bra och så, massa saker. Vi diskuterar om detta. Men som vuxna människor kunde vi komma överens och han kunde förklara hur fungerar det. Och sen det kom några gånger till och vi fungerade bra tycker jag. En sak som har varit mycket roligare än vad jag trodde innan, det är att det har varit så mycket och stora fester. Och alla är jätteglada och festar mycket utan att för den skull göra bort sig. Trots många fester så har jag aldrig sett någon vara så full så de spyr i en buske eller tafsar på fel fru eller något annat obscent. En sak som har varit mycket svårare än jag tänkte mig, det var att lära mig utrikiska. Det har inte gått. Och att man kan känna sig utanför ibland på fester och andras tillställningar. Om jag tänker att Lasse och jag har varit ihop 2,5 år. Och sen hur tänkte jag innan? Jag menar i början när vi började bli ett par. Och hur jag tänker nu? Jag tänker att förhållandet har utvecklats ganska mycket. Därför att när man börjar att bli ihop med någon så är det är kärlek, passion och man planerar inte mycket, man bara lever som alla andra, som ungdomarna, som alla människor. Men sen när tiden går så man börjar uppleva, till exempel jag känner att Lasse är en jättestor stöd för mig. Han betyder jättemycket för mig, så om jag jämför att innan till exempel jag hade massa kompisar och jag alltid satt. Jag alltid sa att nej, ingen man ska bo hemma hos mig. Ingen person ska säga till mig vad ska jag göra. Jag är fri, jag behöver ingen som kontrollerar mig. Och sådana saker som egentligen betyder ingenting. Så om man har en person som fyller, jag känner att han fyller mitt liv. 100%.
Mm.